Familjens ska spela fotboll idag. Jag är målvakt. Ja, det är bra mamma. Pappa, du vill vara anfallare. Jag vill vara vänster och högerback. Passa mig, passa mig. Hallå, vad gör du? Oh, förlåt, förlåt. Vänta, vänta. Vi har kul. Mål! Jag är trött. Vi går hem och tittar på TV. Vad ska vi titta på? Vi ska titta på en match. Nej, en film. Okej. Okay.